Hej discgolfvänner och välkommen till Nationella Touren 2021 deltävling 2. Vi är i Linköping och det är spel på Rydskogens discgolfbana Front 9. Mitt namn är Anders Olofsson. Och jag heter Henrik Nordberg. Ja, och här har vi feature card. Jajamensan, Dennis Igelström, Erik Nyberg, Gustav Dahlén och Viktor Norrbacka. Nya ansikten för mig. Mm. Det är också. Det är väl ett par namn här som jag är lite bekant med sen innan. Men vi får se här vad de här kan hitta på. Mm. Hål 1, 74 meter, par 3. Ja, precis. Längden är ingen större problem, men det är ju ganska smalt och lite stök och bök i vägen. Sådär då, så och dogleg höger, för det svänger ordentligt. Precis. Här har vi Dennis då. Mm. Ser ju att det är som en knöl. Eller precis, lite av en... det är ett litet krön man ska ta sig över där. Och han är lite låg där och tar stopp hyfsat tidigt. Så har vi Gustav. Går tajt. Mm. Lite, oh, men det går, men, ser ut att gå bra det där. Jobbar igenom den där grenen och parkerar hålet i princip. Mm. Mycket bra kast. Och här är Viktor Norrbacka. Ska ut och gå en aning långt eller brett så att säga. Men får ju fram den bra. Pin high, men ett gäng meter vänster då. Här har vi då Erik. Som jag faktiskt har spelat någon runda med på Örebro-touren här för några år sedan. Jaha. Han kastar väldigt långt kan jag säga. Mm. Får ju fram disken helt okej. Ja. Innanför cirkeln såg det ut. Och här är Dennis då. Bra tryck i putten. Han gör ett försök därifrån det i alla fall. Absolut. Och det kan man göra med bakom... Ja. Kan man inte alls se därifrån. Jag tänkte säga att det finns, ja, jag tänkte säga att det finns stopp bakom korgen, men det gör det ju inte. Nej. Här är Viktor då. Han missar korgen helt där. Och det är ju faran där när man missar, att den går ju väldigt långt bakom. Ja. Faktiskt. Det är den här något lite upphöjda korgen, men de där någon halv meter eller meter kan göra stor skillnad. Mm-hmm. Väldigt distinkt och fin putt av Gustav där. Ja. Och Viktor, ja. Det blir inget par där heller. Då ska vi se om Dennis kan få med sig paret då. Ja, det borde han ju få. Visst kan han det. Mm. Snyggt. Och Viktor får tyvärr tappa i en bogey här då. Ja, gruppen igång i alla fall. Och ja. Så här såg det ut efter hålet. Hålet, ja precis. Två birdies, ett par och en bogey. Så. Mm. Drar lite åt lite olika håll direkt här, men vi får se vart rundan tar vägen. Exakt. Hål 2, 126 meter, par 4. Mm. Precis, och det här, nu är man ju inne i skogen ordentligt här då, och visst är det väl så att hålet svänger höger än ungefär halvvägs framåt korgen då. Ja, ännu det, mer. Ja. Glöm med. Det går som en ostkrok. Just det. Och spågskrok kan man säga då. Gustav inleder kastandet här då. Lägger upp den där högt. Ja, men jag tycker det ser ut som att han följer. Det ser väldigt bra ut. Fairway helt okej där. Mm. Ja, det där gör han väldigt, väldigt bra. Mm. Här har vi Erik då. Oj, vilken tråkig markreaktion där. Mm, lite trist. Fastnar lite grann bakom de där granarna där. Men, För hade den fadat ut och planat ut mer så hade det varit perfekt. Ja. Och här har vi Dennis då. Ser ut att kasta putter från tee här. Jag tror han kastar Streamline Pilot. Ja, men det där är en... Rent placeringskast går lite tajt där kanske på högersidan. Men, ja, och lite kort också. Då, men ser helt okej ut. Ja. Viktor då, han kommer att kasta forehand här. Svänger går ganska högt här. Ja,
blir lite kort, men jag tror ändå rent, vad ska vi säga, linjemässigt bort mot korgen. Det mot där korgen. Är helt okej okay ändå faktiskt. Ja. Det går att göra kan betydligt värre missar. Ja, exakt. Kan det vara 70? Ja, det är det säkert. Ser inte superlångt ut i alla fall. Den där disken hade bara... Oj, titta! Den hade behövt träffat något och det gjorde den. Mm-hmm. Okej, okay, ja. Men det var väl bra efter lite oflytt på första hålet där då, att få med sig lite... Lite kärlek så här tidigt. Precis. Och det här är Dennis då som kastar putter igen. Lite träkärlek. Mm. Kastar nog pilot här. Och ser ut att ha en inte superlång putt kvar ändå. Nej. Erik då. Lite kort va? Det var bra. Ja, men den är ju... Den landade kort, det är helt rätt. Ja, men han hade ju tur att den gick i mellan de där träden också. Ja, men precis. Fastnade liksom aldrig riktigt på något så. Och det kan ju lika gärna fastna som att det går igenom egentligen. Gustav lägger fram en hopputt till och med lite förbi korgen då. Ja. Yeah. Här är Dennis för birdie. Ja, korgkant där. Hade behövt 5 centimeter höjd. Mm. Victor då, det här är för birdie också. Ja. Ja, titta. Snygg comeback där. Verkligen, studsar tillbaka från bogen där. Det löser han bra. Mm. Och oj, Erik splashar ut där, trist. Rimsurfar. Ja, låg på weak side där. Gustav. Jajamensan, mycket bra spelat. Han har öppnat steket här, Gustav. Det är 2 raka. Väldigt bra spel. Par för Erik. Och par för Dennis. Mm. Nu ser vi här att Gustav är den som är... Han tar ett kast till på övriga här då. Och det är tidigt så är det inte så mycket alltså på rundan och det är inte mycket runda om egentligen. Det kan hända mycket än så länge. Hål 3, 136 meter, par 4. Väldigt cool inledning på det här hålet med de här höga stubbarna då. Men intrycket av hålet är väl att det är hyfsat luftigt, men det är ju egentligen supersmalt här i början då. Det är ju det. Så gäller verkligen att... Det var nog typ ett A4 mellan disken och den där björken där. Men det är allt som krävs. Så att... Du menar på höjden då, eller? Ja, precis. Ja, det var tajt. Mycket, mycket tajt. Men jättefint kast från Gustav. Ja, det är ju inte långt man behöver gå emellan de här stammarna. Nej, för man tänker en 136 meters par 4. Så det är ju... Men det är ändå... Distansmässigt är det ju ganska snällt. Men sen är det ju att... Det kräver ju också lite precision här. Då, det är inte obegränsat med utrymme. Då. Där ser vi att Viktors disk går väldigt högt och fejdar ut hårt vänster. Då, ser ut att gå hyfsat långt in i skogen där faktiskt. Ser ut som man hörde i en river. Kan det stämma? Ja, alltså, han inte ser riktigt. Det såg understabilt ut i alla fall. Kanske inte. Men ligger ju ändå riktigt skapligt där. Mm. Då får vi se här nu då vad... MVP-killen. Vad håller han i? Jag tror det där är en Crave. Och det kan man väl säga är... Ja, vad ska vi översätta den med? Kanske en Discmania FD, typ. Något åt det hållet. Ja, Dennis, han är, får vi se nu här tredje gången på raken. Ja. Han hamnar lite risigt till. Kommer ju fram bra där i alla fall på sitt tredje kast. Men har väl en bit lite utanför ringen. Ja, där någonstans. Cirkelns kant där i krokarna. Mm. Så den är inte helt lätt den där putten då. Det här är då Eriks andra kast. Ja, det gör han ju väldigt, väldigt bra. 5 meter kort om korg kanske. Ja, ungefär. Någonstans där. Synd att den tog i trädet där för den såg ut att hålla fin linje. Ja, det här är Viktor. Ja, han gick in till vänster om fairway. Ja. Inte så djupt in då. Nej, men det var inte, såg inte så farligt ut trots allt. Ja, det där löser han bra. Ja. Väldigt, väldigt bra. Visar han prov på fin forehand-känsla där. Ja, verkligen. Gustav, han ligger ju riktigt bra här.
Mm. Oj, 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 oj. Det är så nära att den där går i. Men ja. Fantastiskt fint kast där. Vi får en duktig putt där tyvärr. Mm. Viktor för birdie. Ah, det är korkant där. Segt. Och här är Dennis då för par. Mm. Ja. Nej, han flyger förbi korg där faktiskt. Helt utan att ta i någon metall. Och det här är Erik för birdie. Yep. Ja, och där löser han fint. Mycket bra spelat. Gustav lika så för birdien alltså. Ja visst, väldigt distinkt och fin putt där måste jag säga. Bra spin och bra tryck på den. Han har haft bra tryck på nu två. Ja, han spelar ju smäller hårt i korgen. Ruggigt het inledning här faktiskt. Ja, det blir en det är en trippel nu på en honom. Birdie på honom, eller så birdie, det vart ju. Jag menar ju en turkey. Ja. Ja. Och samtidigt som vi kommer fram till att det är en turkey ser vi att Dennis lägger i en bogey och Viktor får med sig paret här från hål 3 då. Man kan säga att Gustav är den som, ja, Erik hänger ju också med såklart. Han spelar väldigt bra också, men Gustav ligger i en egen liten liga just nu faktiskt. Ja. Mm. Hål 4, 150 meter, par 4. Ja, och det är ju skog och smalt och träd och grejer här så att. Men det är hyfsat öppet i mitten tycker jag. Men sen kommer man ju fram till det här ganska läskiga slutet då. Yep. Där det är vatten och grejer. Ja, och det vattnet ser inte kul ut. Nej, vi har ju pratat om det där vattnet tidigare och det är ju, ja, det inger inget sånt direkt badsug om man säger om man ser det där. Det, ja, det är inte ens att man vill leta disk. Nej, det är lite läskigt. Men det där man gör ju Gustav fantastiskt bra. Ser vi här? Kanske ett par meter lång där, men jag tror nog att han säkert kan ha någon liten så any forehand runt där. Eller om han luckar rakt fram. Ja. Erik då, Kesta River, den här törnar väldigt mycket. Hittar han en liten bakväg runt där. Han får hjälp ut på fairway. Helt okej ändå. Ja. Men är ju kort tyvärr idag. Mm. Har du spelat den här banan? Nej. Nej. Nej, vi gick ju den en runda faktiskt. Ja. Och som du säger om det här med vattnet där nere, det är lite läskigt när man ska göra in spelen där. Viktigt. Nosappar den där rejält och får den rätt upp i träkronorna. Landar väldigt kort. Mm. Men Viktors kast är på hål 2 var ju också jättehögt. Ja. Så han behöver ju hålla ner risken lite grann. Ja. Dennis då törnar över den där, lägger sig tight in på högerkanten där. Men har väl någon helt okej spelväg fram trots detta då. Ja. Här ser vi Viktor då. Ja, det här är ett tufft läge. Ja. Oj. Han är på ett träd där. Ja. Han försökt nog bara spela fram. Ja. Faktiskt. Och den vita disken vi ser några meter framför Erik där, det är ju då Viktors disk. Mm. Och vi ser att Viktor är lite kort även på det där placeringskastet fram då. Han har inte den där riktigt öppna vägen då. Nej. Och Erik av linjen vänster där. Ja. Ja, det är ett trixigt hål det här. Det är det. Nej, det tar stopp tidigt där igen. Han tryckte på lite för hårt. Då är han där framme på 3 kast. Ja. Ja, och det är en par 4. Så en par här då har han uträttat stordåd faktiskt. Mm-hmm. Ja. Dennis vann. Mm. Och här ser vi. Ja, så går han rakt emellan där. Ja, det kan han göra. Och det gör han. Oh, och det gör han bra. Vilket bra kast. Oj. Ja, det ser vi härifrån. Ser man luckan han hade rakt där istället för att behöva gå runt allting. Otroligt snyggt. Ja. Ja, Erik där.
lägger sig kort om vattnet. Och det är, där ligger han på tre. Ja, då har han en lite så halvstödig putt kvar där för att få med sig par. Mm. Ja, det där är ändå ett väldigt bra försök för att rädda paret, måste jag säga. Ja, jag tror han kastar sig där försiktigt för att undvika att inte få för mycket fart. Ja. För att han ville väl inte att disken skulle åka ner i vattnet, såklart. Det här är Dennis då. Stannar den där nu då? Visst gör den där. Ja, då ligger han där uppe på green på tre kast nu då. Det gör han bra, Dennis, faktiskt. Mm. För han låg ju lite halvtrixigt till. Både efter första och andra kastet. Ja. Erik då. Jag såg ut och flörta lite med vattnet. Mm. Jag kan tänka mig att hans hjärta tog något litet extra slag där faktiskt. Ja. Ja, det där är en bra putt och sånt där. Rädda bogen i alla fall. Ja. Mm. Och det här är Dennis för att få med sig par. Ja då. Snyggt. Bra putt. Ja, ligger man mitt emot korg i det här läget och har den där bojfärgade vattnet bakom, då är det inte... Det är lite skrämmande. Det är kanske inte drömmen så direkt, nej. Nej. Ja, och där var det bogey på Viktor. Mm. Krävande hål, faktiskt, det här. Hål 4. Och där tappar Gustav i sin birdie. Ja, han har öppnat fantastiskt här. Det var hans fjärde på raken, ja. Ja. Man kan ju säga att han har separerat sig ganska duktigt gentemot sina tre medspelare här i alla fall. Det är inte att överdriva faktiskt, för nu... Ja, han är glödhet nu, Gustav. Ja, exakt. Hål 5, 113 meter, par 3. Smalt och en ruff som knappt går att beskriva med ord hur tuff den är. Och sen är det väl dessutom, har man otur och det tar stopp väldigt tidigt, så är det väl OB, va? Ja, det är OB 40 meter fram. Ja. 40-50 meter till mig kanske då. Så ja. 113 meter, det i sig är väl kanske inte någon större problem för de här. Men det gäller att titta lite grann vad som finns runt omkring då. Exakt. Mm. Gustav dribblar in sig där på vänsterkanten. Här tror jag att Dennis kastar Crave igen. Ser väldigt bra fint ut. Oj, oj, oj. Otroligt snyggt kast. Ja. Här är Erik. Kommer den tillbaks? Nej. Nej. Nej, den fastnar där inne på vänstersidan någonstans. Ser ut tyvärr att gå ganska långt in också. Viktor då. Här ser bra ut. Ja, han faktiskt. Kommer in lite vänster på slutet. Oj, och går bakom en massa grejer. Och tar stopp på en stubbe där. Men inte så långt från korg. Nej, nej, nej. Det är jättebra kast. Det är snudd på parkerat. Ja. Ja, Dennis och Viktor som löste det här mest. Ja, det såg ut som Viktors disk gick lite för långt till höger. Men, det... ja. Men titta här alltså. Ännu ett otroligt snyggt inspel av Gustav. Alltså. Ja. Det... Han kör. Han har ruggigt fin touch alltså. Ja. Och Erik då, han står och tittar uppåt. Och där kommer hans disk. Ja, han löser det där otroligt bra också. 4-5 meter, 4-5 meter. Alltså det är häftigt att se. Ja, ja. Vilket scramble-spel. Ja, ja, verkligen. Oh, vilken fin putt. Och vilken handled, såg du det där? Alltså, det är ruggigt snyggt alltså. Det var hans, det var birdie på honom. Det var birdie där, ja. Ja, snyggt. Det här är även Dennis försök på birdie. Nej. Lite för lågt igen. Tyvärr stannade vi och bara blir ett försök. Mm-hmm. Vad trist. Han gjorde en så otroligt fin drive på hålet. Ja, det där är Gustav bra alltså. Ja, mycket bra. En shankad drive, jättefint inspel och en bra putt. Mm. Då blir det par. Och Erik sätter den i korgkanten. Ja, det avståndet trodde jag faktiskt inte han skulle missa på. Nej, det är inte direkt någon vind att prata om heller. Nej.
tvärtom så ser det ut att vara riktigt schysst väder. Ja, ja, det var ju snopet för Erik där, verkligen. Mm. Men, Gustav fortsatt då i ledning här, 4 under par. Ja. Medans Viktor och Erik delar nu i det här kortet andra platsen på par och Dennis är ett kast efter dem, ett överpar. Hål 6, 87 meter, par 3. Rakt. Rakt. Lite knöligt. Ja, någon sten lite här och där och en hel del träd lite överallt. Mm. Men spikrakt kast mot, med putter bort mot korgen, så då är man där borta. Också ett kast som går ganska högt, men det ser lite smått ut, och det gör ju att den går till... Ja, den höll. Lång där. Ja, men den höll ju ändå linjen. Jag trodde den skulle fejla mer vänster. Ja, det var nog en hyfsat understabil disk där, tänker jag spontant. Mm. Som ändå går högt utan att fejda allt för mycket då. Oj, Gustav, läcker. Släpper den där tidigt och tar stopp där. Men det ser ju inte ut att ligga liksom katastrofalt så. Det ska nog gå och peta fram någonting därifrån, tänker jag spontant. Det gör det nog. Men birdien verkar inte vara... Den kan bli tuff. Ja. Här har vi Dennis. Är han sponsrad av MVP eller bara gillar han MVP, tror du? Han och jag delar nog en viss passion för MVP-diskar. Men jag tror inte han är sponsrad. Men vi får väl hoppas att han kan bli, såklart. Ja. Det vore ju jättekul. Ja, du är med kanske. Ja, högst osannolikt. Men... Man kan ju hoppas. Ja, hoppas det kan man verkligen. Erik, han gick riktigt kort, tyvärr. Ja. Ja. Nej, men det är kul att nörda in sig på ett märke sådär. Så att, Ja, men så är det ju. Nej, det bara händer nu. Ja, du. Nu, du. Den där går jättemycket vänster och kort. Jag tänker att han ju spelar ju så fint fram till... Skrynkligt till där alltså. Ja, eller hur? Förra hålet gjorde Erik, fick han ju boogien då. Ja. Och nu är det ju ännu värre. Oj, oj, oj. Grymt försök av Dennis. Otroligt läckert kast det där. Ja. Här har vi Gustav då. Ja, helt okej bid. Absolut. Ligger där framme för att jag tror ganska komfortabelt få med sig ett par. Mm. Ser så ut i alla fall. Det här är Erik för paret. Okej. Okay. Tog stoppkort. Nu ligger han där framme på 3. Ja, nu ställer han till det för sig, Erik. Det är hans fjärde det här. Aj, aj, aj. Och den där kommer inte gå i. Nej. Ja, det blir en dubbel här. Och då går det fort. Ja, nu börjar han blöda lite kast här, Erik. Nu gäller det att inte... Det har varit bogey och här kommer det bli dubbel nu då. Ja, för han inledde ju så bra. Där har han den där coola handledsputten igen. Alltså en ruggig spin på disken. Tyvärr lite låg. Här har vi Gustav för sitt par. Oh, det är... Ja. Se och lär. Så där, är... så där ska man putta. Mm. Jajamensan. Dennis, va? Par där för Dennis. Mm. Bra. Dubbel bogey på Erik. Ja, lite otur. Mm. Eller otur, han är ju... Det börjar gå troll i hans spel. Så kan man väl säga. Viktor också då för par. Yes. Jajamän. Ja, det är surt när man tappar så där, och då går det ju fort. Det går väldigt fort. En dubbel bogey, då rasslar det till. Ja. Ganska rejält, tyvärr. Ja. Och på 6 spelade hål har han gått från 2 under till 2 över. Precis. Hål 7, 141 meter, par 3. Ja, och det här är ju verkligen inget lätt hål. Vi såg ju det här hålet spelas på ålders-SM då, när vi följde juniorerna här. Ja. Och det krävdes en vänsterhänt spelare som gjorde en roller för att vi skulle få se en birdie. Ja. En birdie. Ett av de sjukaste kasten vi sett på film faktiskt här. Men häftigt. Vi får väl se. De här har ju...
De är lite större och lite starkare kanske, så det är möjligt att de når fram här. Vi får se. Här ser riktigt bra ut om den fejdar in nu då. Ja, den är nog tyvärr lite kort. Hade han hållit ut den där lite längre och sluppit de där grenarna som ser ut att hänga ner där. Men såg ju inte ut som han tog i, men det kan ha varit 125-30 meter någonstans i alla fall. Ja, 100, ja absolut, det bör det vara. Och Gustav då, den här behöver fejda tillbaka. Den hinner tyvärr inte. Nej. Men sprätter ändå ut där på fairway. Mm. Så lägga fram något för att få med sig ett par ska väl inte vara alldeles omöjligt. Nej. Så är det Dennis. Jag går lite högt. Den här kommer att fejda hårt. Ja, den tar till och med i trä där. Ja. Okej. Okay. Mm. Då får vi se om Erik kan styra upp det här nu. Han har ju en riktig kanon alltså. Men vad kastar han för något? Så är det nästan ut. Vad en midrange kan det vara där? Jag vet inte det. Fader tillbaka. Nej, det där måste vara någon typ av driver. Ja, det var någon driver med tanke på kicken där. Nej, väldigt, väldigt bra kast. Snyggt. Jag tror att han och Victor är ungefär, de kom ungefär lika långt. Men Victor ligger ju där inne under lite grenar och grejer skulle jag tro. Mm. Så att ja, och det blir ju svårare fram. Ja. Oh, det där gör ju Dennis väldigt bra. Får med sig bra skip upp där. Bra groundplay. Gustav. Ja, visst. Han ligger fint bra. Där, va? Stammar den? Absolut, det tror jag. Den ser ut att ligga där bara någon meter eller två från korg. Precis bakom krönet där. Yeah. Erik, det här är chans för birdie. Mm-hmm. Och den är fin om du tar den. Oh, titta där, ja. Oh. Ja, snyggt. Så snyggt. Mm-hmm. Efter att ha haft lite struliga hål nu så tar han en ruggigt fin birdie här på hål 7. Ja, och det är ju skönt att göra en sån putt också. Ja, titta här, G-slow på den. Såklart att det ska vara där. Fantastiskt. Och lite nose-up. Ja. Ja, bra. Ja, jättefint. Då vet vi att även högerhänta spelare kan göra birdie här. Ja, det här ser ju också ut, inte, ser inte ut att vara allt för svårt. Nej, titta, va? Han ligger ju jättebra där. Ja, här är ju Victor för nej! Han bränner den. Det trodde jag inte. Nej, det trodde var inte många meter heller. Där, va? Nej, det där kan inte vara mer än 4-5 meter. Nej, är det här för hans par? Och titta! Vad är det som händer? Det där händer. Där ser vi och den sprätter ner och den där. Nu har han lite repris. Längre än han hade i första läget. Och där ligger den bara fram. Fjärde. Vi fick en repris på den där också. Aj. Vad trist att se efter hans jättefina drive där. Ja, jag trodde han skulle få med sig en birdie på det här hålet faktiskt. Dennis i för par i alla fall. Mm. Ja, Gustav får också med sig paret. Mm. Och här då, tyvärr. Dubbel, va? Det blir en dubbel på Victor där efter att han ändå har gjort en jättefin drive på hålet. Ja, det var synd. Ja, vi får hoppas att han löser det där på nästa varv istället då. Mm. Mm. Men, Gustav i fortsatt ledning och det börjar på vara ganska många kast i relation till de här spelarna. Sen vet vi inte riktigt vad som händer i de andra grupperna samtidigt. Exakt. Nu då. Men, här leder han stort. Ja. Hål 8, 189 meter, par 5. Mm. Här går det ju, här svänger det. Här svänger det och här gäller det att vara säker på sina placeringar på vägen framåt korg idag. Så det är väl ett 2-3 placeringskast och sen så in mot korg så ska väl den där birdien kunna lösa sig, men det kan gå mycket på tok på det här hålet med tanke på hur det ser ut runt omkring fairway idag. Ja, det är exakt. Oerhört mycket träd här. Erik då släpper iväg den där på Anheuser. Frågan är om den där, ja. Det såg ut att gå in i, det såg inte ut att komma tillbaka alls överhuvudtaget, den höll, hamnade den in där i ruffen där någonstans. Ja, precis. Gustav då kastar foren och kastar den högt. Tar på ett träd där, men ser ut att dimpa ner mitt på fairway faktiskt. Lite kort kanske, men jag tror läget som sådant är riktigt skapligt faktiskt. Yes. Dennis nu då. Ja, går han också in är där i krokarna där Erik är, tror jag. Ja, precis. Och det är ju direkt, eller till höger. Kort höger. Ja.
innan det öppna området där man ska placera risken. Viktor då? Ja, han lägger över den där lite mer och här kommer faden. Vilken aning rakt, men den ser ut att komma ut långt in höger och det ska han vara väldigt glad för den där ligger. Jag tror han och Gustav ligger riktigt nära varandra där, eller hyfsat i alla fall. Och då är man ju ute i det öppna. Gustav här, standstill, hyzer, bomb, snudd på i alla fall. Ja, de verkar ha stökigt fram allihopa faktiskt. Det är inte så att det... Och här kastar Dennis vad jag tror är en trace. För under juniorresan, då bjöds vi väl på några igel här också? Ja, det var ett par stycken faktiskt. Bland annat Linus Hred gjorde väl en här. Va? Han som även rollade och tog birdien på hål 7. Jag har för mig att han tror han gjorde det. Erik då? Ja, den där skippen var ju inte superkul kanske. Nej. Aj, aj. Ja, han fick ju till det bra där på hål 7. Men det är ju fortsatt lite bök och stöd. Ja, det är ju det. Så att, ja. Viktor då, det här är hans andra. Oj, ja just det. Samma typ av kast som Gustav från ett läge som är ganska snarlikt. Placerar sig rätt så hyfsat där mitt på fairway tror jag. Vad håller Dennis i här? Kan det vara en vektor, tro? Det är ju en mid som man skulle kunna översätta till en rock 3 kanske om vi pratar andra diskspråk så att säga. Ja. Och inte... Nej. Den gick fejda för mycket vänster. Ja, den. Precis. Fejda vänster. Nu är det bara att lägga fram disken här, antar jag. Ja. Och det gör han också. Helt okej. Okay. väldigt tjusigt kast där, måste jag säga. Ja, korgen ligger som ner i en gryta. Ja. Gör det. Så att det är lite höjdskillnad från där man börjar. Ja. Erik kämpar på. Mm. Det blir några meter i taget. Då ska vi se, då har ju Erik kastat trean. Och det här är Gustavs tredje. Vart har Viktors? Den här? Ja, förlåt, Viktor menar jag. Jag var tvungen att leta namn. Ja, nej, du har helt rätt, Viktor. Gustav ligger ju redan framme vid korgen, det vet vi. Okej, Viktors disk smiter ut väldigt tidigt vänster där. Ska vi se vad Dennis sitter på. Det ser ut som en... Någon slags... Ja, du. Ja, nu har han det kämpigt här, Dennis. Han har hamnat i det ena trista läget efter det andra. Det är så... Mm, det är ingen rolig trall att fastna i det där, alltså. Nej. Viktor då? Ja, det är bra försök. Inte alls långt undan det där, faktiskt. Ja, det hade varit för en eventuell birdie då. Mm. Även om det är tidigt, det här är på rundan liksom, så är det ändå, ligger man några över, det är inte lätt att jobba i fatt. Nej, nej. Det vi såg där tror jag, om jag har räknat rätt, var Dennis försök på par. Okej. Okay. Och det här är Viktors parputt som går i. Eriks fall lika samma så. Samma sak för Erik, får med sig paret. Gustav, man blir kall. Ja. Han har inte gjort mycket på ett tag. Nej. Nej. Är det här för... Det är för bogey. Mm. Nej. Slarvigt. Tyvärr. Mm-hmm. Sitter den där. Det ska man kräva mer från de där 5 meterna, tycker jag. Ja. Det är väl det där om man känner att man har... Axlarna börjar hänga lite och det går lite tungt och man har haft det kämpigt. Och det är verkligen inte ovanligt att den där typen av misstag blir gjorda i det läget, så att säga. Nej. Dubbelbogey på Dennis då. Ja, trist där. Ja, plus 3, Viktor, plus 2, Erik. Plus 1 och Gustav vann nere på 500. Ja, bogeyfri så här långt 500 par. Spelar riktigt, riktigt bra. Ja. Hål 9, 65 meter par 3. Ja. Supertajt och lite uppför. Supertajt uppför, ja precis. Så kan man sammanfatta hålet. Så det är... Kastar man rätt, då är birdien absolut given. Men är man lite off, då kan det sprätta iväg långt åt alla håll och kanter. Så att... Ja, den här törnar över lite mycket, va? Mm-hmm.
Sitt och gå långt. Lite mycket fart på den där. Fortfarande ett väldigt tjusigt kast, men... Ja, det är en putt därifrån. Ja, ja, det har han, absolut. Så har vi Erik. Gå lite höger. Mm. Kan han få en liten kick in mot korg nu då? Ja, där är krokarna av Gustavs disk. Ja, ser också ut att inte vara allt för långt från korg. Ja, sen kan det nog vara lite stök och bök i vägen där, tror jag. Ja. Oj. Viktor hade nog velat flippa upp den där lite mer. Men han är kort, men ligger ändå skapligt liksom. Oh, oj, oj, Dennis. Oj, oj, oj. Träffar tidig träd där. Mm-hmm. Norran runt här nu då. Ja, kom ner nu då. Ja, så är på en gren där och blir kort där. Ja. Okej, då är det Viktor här nu då. Jag bara får fram den bort mot korg. Stopp där på hällen och lite rull. Ja, det där ska han lösa. Stanna bra. Gör det där bra. Dennis nu då. Det här är för par. Det här är alltid en liten bit kvar till korg. Det är ju det. Ja, det är inget dåligt försök. Nej. Men den går strax över. Han har gått lite tråkigt för honom nu. Ja, han får kämpa lite Dennis här. Men vi får hoppas att back nine bjuder på lite bättre möjligheter för honom då. Ja. Och Erik, korgkant. Mm. Gustav då, blir du ensam med birdien här på hålet? Aj. Nej, korgtak. Det blir nog 9 och 3 som får dela på par istället. Det här är Dennis fjärde, va? Det är för bogen, ja. Mm. Och den löser han. Där var det par på Viktor. Och Gustav. Städar av. Mm. Och Erik. Ja. Yes. Frontnian. Ja. Är därmed avklarad. Ja. Ja. Och det är Gustav Dahlén som har av 9 spelade hål fått med sig 5 birdies. Det är bra. Snyggt. Spelar väldigt, väldigt bra. Ska bli intressant att se vad det här tar vägen faktiskt. Ja, faktiskt. Mm. Men ja, Dennis har ju kämpat lite grann där. Vi får hoppas att han också får till en bättre backnine helt enkelt. Vi tackar för oss. Vi hörs på backnine. Mitt namn är Anders Olofsson. Och jag är Henrik Nordberg. Hej, hej. Hej.